Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, jag är så jävla tagen på sängen. Det här är så jävla bra. Eller, jag formulerar av mig. Ni är så jävla bra. Kan jag komma in till? Jag vill ta en till. Jag tänkte att är det inte dags så kör den sista låten för ikväll. Det är faktiskt så. Är det någon som inte har skit? Det här hade funkat om skiva hade ätit något lätt, typ äpple. För alla hade skrivit äpple. Men då har vi fyra ord. Dumt. Den heter faktiskt In Shadow. In Shadows. Lies. Utopia.